Okej, nu så är det dags för en genomgång utav de arter och sorter utav träd och buskar, alltså lignoser, som vi har som barkvist. Plus kanske någon extra, lite beroende på hur listan ser ut. Gå alltid tillbaka till den Excel-listan ni har för att kontrollera vilka det är just du ska lära dig. Det kan hända att det ändras över tid och att den här PowerPointen inte uppdateras lika ofta. Vi kör igång helt enkelt. Träd och buskar på vintern, barkvist, vinterkvist. Varför är det här så himla bra att kunna? Jo, för ganska så ofta om man har turen att få ett helårsarbete så kommer man jobba på vintern. Och då kan det vara beskärning eller annan skötsel eller ersättning utav växtmaterial eller någonting annat som gör att man måste känna igen växterna så som de ser ut, även när de inte har blad. Det händer också ganska så ofta att det kommer in någon, om man jobbar i en växtbutik, med en kvist och frågar vad är det här? Och då kan det ju också vara rätt så smidigt att känna igen ett och annat. Det här är ju verkligen ett superminimalt sortiment. Men det är ju bara för att ni inte ska få en chock. Det kan krävas lite träning för att känna igen saker när de ser ut så här. Jag tänkte jag bara helt enkelt ska gå igenom några kännetecken bland på de växterna som vi har. Så vi kör bara. Rustyfina, rönnsumak, ni vet med stora sammansatta blad, riktigt djungligt växtsätt. Den får röda kolvar som faktiskt är ätliga frukter, får man säga inom citationstecken. Man kan bryta av den här kvisten, lägga den och hälla på hett vatten och sen ta upp frukten ganska snart igen. Och då får man en syrlig lemonad. Så på engelska så kan den heta lemonade tree. Den här känner vi ju igen framförallt på hårigheten på skotten. Ganska stora skott, få kvistar eftersom de har så stora blad som de släpper. Och väldigt håriga. Knopparna är ganska små, också de väldigt, väldigt ludna. Härdighet, zon 4, någonting sånt där. Euonymus europaeus, benveden, ska vi inte glömma. Ja, det vore illa om man glömmer redan nummer två. Benveden känner vi igen dels på frukten. Tyvärr så sitter inte den kvar så himla länge. Det är ju ingenting annat som ser ut som de här rosa små pumporna med fröna som hänger under som är knallorange. Ja.